Välkomna till Heltidsproffs, jag heter Hamza Ftoni. Men för er som kan uttala mitt efternamn så är det Hamza jag Hamza hänger med mig och loggan och jag fick precis reda på en otroligt saftig nyhet kring gästen nu har bredvid mig. Det här är, jag kan väl påstå att det är hans första frivilliga intervju i podcastformat och det sker här med mig. Ett varmt välkomnande till Stefan Silva. Tack så jättemycket för att du ställer upp. Tack själv för att jag fick komma. Nej, jag blev faktiskt helt chockad när du sa det strax innan intervjun. Jag har inte gjort något sånt här liknande innan. Eh, I sånt här format. Så för mig blir ändå intressant att jag blir det första... Ja, är oskuld. Förstår du jag menar? Ja, ja, men det blir så. Jag har aldrig... Jag är inte mycket för intervjuer mm. eller poddar och så vidare. Så jag har sagt till mig själv att jag ska inte göra sånt. Men jag är här idag, bror. Tänkte vi ska prata lite. Men tänker, det är jävligt intressant att starta med varför du inte har velat göra intervjuer innan. Eh, I det här formatet, liksom. Jag är mycket... Jag gillar inte att dela med mig så mycket av eh, livet och så vidare. Eh, jag gjorde en större intervju 2018. Jag gjorde det med Niva då. Erik, ni var? Ah, det, var lite, det var en lite mer speciell intervju för mitt område och mina vänner som vi snackade mycket om. Så Det är typ den enda jag har gjort egentligen. Erik Niva och Ändå två, jag, jag blir glad. Oh, jag blir glad ja, det är glad, två glad, stora glad. karaktärer. Alhamdulillah. Det är 31, eller hur? Jag, 31, ja. ja. Så du var 25. Tack, Men det, är nu, det är nu för att du är heltidsproffs, du håller dig fysiskt Tack, stabil. Bro. Tack, bro. Och just nu du spelar du för AIK. Ja, precis. Position? Offensiv mittfältare. Trivs du där? Jag trivs bra, bror. Jag trivs bra faktiskt. Vilken roll anser du att en offensiv mittfältare är? är? Vad får en att sticka ut där, just den rollen? En offensiv mittfältare för mig det är någon som eh, eh, har en underhållande spelstil. Eh, som kan bidra med, med vinster för laget. kan göra lite assister, eh, han ska göra mål. Och, eh, han ska kunna göra det lilla extra på planen. Någonstans så, så har man alltid någon idol någon man har kollat på extra mycket på tv, eller live för den delen. Vem har varit din liksom så här, han här? Alltså. Jag har haft många, faktiskt, som jag ska vara ärlig, för att Jag är en sån person. Eh, jag har inget favoritlag. Mm. så Jag har bara favoritspelare. så men... Eh, jag växte upp med två stycken eh, när jag var yngre. Det var El Fenomeno och eh, Riquelme. Helme. är Helme är Ja, jag kan förstå att det är otippat. Var mm. kommer du från, eh, jag är från Chile. Kanske inte så otippad då. Nej, han är sydamerikan. Ja. Och han är en, en klassisk tia. Så Jag såg upp mycket till honom när jag var yngre. Idag, dag, min favoritspelare är Neymar. Mm. För eh, hur han spelar fotboll. Underhållande. Du nämnde ju det, var det, en av dina första Exakt. Eh, ord kring, kring hur en offensiv mittfältare ska vara. Broder, det här konceptet baseras på om du har kulor eller inte. Nej, jag skojar. Jag har ett par lappar uh -huh. och du kan välja att antingen vända dem framåt så du ser vad som står på dem, uh -huh. eller så har vi dem upp och ner. Uh -huh. Och så bara drar du ett ämne helt enkelt och så snackar vi om det. Okej, okay. lägg, lägg dem upp och ner. Sen jag faller, alltså, kulorna är väldigt stora idag. Så. Det är ämnen som inte är så kontroversiella. Det är standardämnen, men du får styra och ställa. så Du får dra första lappen. Vad snackar vi om nu? Familj. Då vill jag veta, Vad är det första som slår när du tänker på det ordet? Uh, mina föräldrar. Mina barn. Min fru och mina syskon. Du är gift och har barn. Och så har du din ingifta familj och du har du din riktiga familj som du född in till ja, men... Så vi kan väl börja med den du född in i. Eh, har ni bott i Sverige hela livet eller har ni kommit... Eh, jag har bott i Sverige hela livet. Mm. Jag är född här. Eh, mina syskon är födda här. Mina föräldrar kom 86 från Chile. Eh, de kom hit när det blev det här uh, inbördes och Pinochet, hela den här van. Så jag föddes här. Jag föddes i Stockholm, Karolinska. Eh, jag har en bror som är två år äldre än mig. Sen har jag en lilla syster som är två år yngre än mig. Jag har min mamma som är halvtysk, halvchilenare. Min pappa som är helchilenare. Båda är fotbollsintresserade och har haft med fotboll att göra. Så... Är alla i familjen alltså, har någon form av Eller blev det bara du som... Nej, jag har mina två morbröder som var fotbollsproffs. Mm. Eh, från min pappas sida, ingen blev fotbollsproffs men alla spelar fotboll, på hyfsad nivå i Chile. Men det är från min mammas sida, först och främst. Där, eh, jag har haft två morbröder som har varit riktiga proffs som har varit mm. med i landslag och högsta ligor. Berätta om resan dina föräldrar gjorde från Chile hit till Sverige. Hur mycket av den har du fått i dig liksom, alltså i din karaktär? Eh, jag skulle säga... Jag växte upp med eh, två föräldrar som kom hit med inte så mycket. Så jag har fått se hur de har kämpat. Och jag ska vara ärlig, när jag var yngre så kanske jag inte insåg lika hårt, lika mycket hur mycket de har fått kämpa. kanske nu när jag blev äldre själv. Så det har gjort att eh, de har lärt mig hur jag ska vara mot mina barn. Eh, så på det sättet är de stora förebilder för mig. Sen, eh, farsan för mig här, han har, han har gett allt sen jag var liten. Allt, han har gett mig allt, jag, allt han kan ge mig för att jag ska lyckas. Till exempel, vi hade aldrig haft en bil i hela min upp, uppväxt. Men vi åkte tåg vart vi gick. Han åkte på varje träning, varje turnering. Det spelar ingen roll om vi åkte utanför Stockholm. Vi åkte i tåg tillsammans på morgonen. så Det är inte många som får sånt mm. av sina föräldrar. Så... Ja, nu när jag blev äldre så har jag uppskattat det som fan. Hur har du uttryckt den här uppskattningen? För Jag kanske mig otroligt mycket i att... När jag var yngre så kunde jag uttrycka mig och säga att jag hatar min farsa. Alltså, han är så hård, han är så sträng. Ja. Men när jag blev äldre, jag bara... Jag måste pussa hans fötter. Ja. Alltså, han har gjort så mycket för mig. Ja. Hur uttryckte det sig för dig? Nej, så samma sak. Det... När man var yngre han, han kunde han ringa och säga kom hem, vi är inte så, jag är komma bra Men nu när man har barn själv, man fattar. Det för att man kanske är lite orolig. Uh, alltid har han ner, han ner på mig. Min mamma också. Men när det kommer till fotbollen så var det farsan. Bara jag själv, jag kommer hem från jobbet med barnen. du vet, De har energi. Jag är trött. Det ändå är jobbigt, men man måste göra nånting. Jag, jag kunde inte se alltså, att nånting var jobbigt för han Han jobbade, han kom hem, han körde mig på träning. Vi kom hem sent. Vi ska äta, vi ska käka. Jag vet hade det inte är så bra ekonomiskt. Jag kanske ville ha nånting efter träning och såna här saker. Så, jag har haft det bra, faktiskt. Jag har haft en bra uppväxt. Så jag har Nej, Jag har haft det bra. Alltså Du är väl mitten, barn kan vi påstå? Men jag får känslan av att du inte är ett mittenbarn ändå. Som har tagit ett annat ansvar. Uh, jag får den energin, att du är lite ja, så äldre än vad du är. Jag har... Hur ska jag förklara för dig? Det... Mina föräldrar kanske aldrig skulle erkänna något sånt där. Mm. Men brorsan, det är mammas pojke. Mm. Syrran, det är pappas flicka. Mm. Så de har hamnat där mittemellan. Så... Nej, de har inte behövt ligga så... Jättemycket fokus på, på vad jag gör. För att jag har bara varit fotboll sedan jag var liten. Mm. Så det enda de har behövt lägga fokus på är att jag kan ta mig till träning och ta mig hem från träning. Mm. Annars, de vet själva. Jag kommer hem, de behöver inte ens kolla vad jag gör. Jag kommer vara på gården, jag kommer spela fotboll. Mm. Jag behöver ingen upp, extra uppmärksamhet. Ingenting sånt. Där. Så det blir ju... Jag är i mitten barnet, man har, jag vet om att mina syskon det är, Mammas pojke och pappas flicka. Mm. Så. Men det är ingen fara. nu här när du snackar om att mamma och pappa gjorde för dig för fotbollens skull. Har du någonsin känt någon press? Okej, okay, nu måste jag leverera. När jag vet om att du har lagt så mycket energi och tid på mig. Den... Ja, bror. 100 procent. Jag, jag gav ju gav stort sett upp när jag var arton. Men jag hade för mycket. Och, alltså, det, det, det gick inte att släppa till slut. Vad med att du var ihop? Jag gick till division 2-klubb och jag satsade inte på fotboll längre. Mm. Jag brydde mig inte om att träna hårt för att lyckas. Så i stort sett egentligen hade jag gett upp, men det var ändå något som höll mig kvar där. Och jag ska välja Det som höll mig kvar det var min bror. För att, han gav mig inget val egentligen. Han sa, att han sa vissa saker till mig som fick mig att inse. Och till slut jag började jag ta igen och träna hårt. Och det tog sin tid, men sen när jag var 24 år då slog jag igenom igen. Och jag kände ett ansvar också gentemot mina föräldrar att jag var tvungen att ge tillbaka någonting för det de har kämpat för mig. Och de har gjort allt det för att jag ska kunna bli någonting och jag har haft alla förutsättningar. Så jag kunde inte bara släppa det heller. Ur en eh, sida har du känt av den? Liksom så här, därför försökte jag leda in dig på det innan med den chilenska delen och den svenska delen. Har du känt någon gång, okej, okay, i vissa sammanhang man passar man kanske inte in? Speciellt inom fotbollssfären, inom fotboll. Säg igen frågan, på. Till exempel, jag kommer inte säga vilket lag jag tänker på men min dialekt avslöjar vilket lag jag tänker på. Eh, kan det vara att man ser ner på såna som oss? bara hur vi ser ut och vad vi heter. Så när man väl gick på de här träningarna, de här matcherna så fanns det en förutfattad mening. Så den här krocken som jag försöker beskriva nu, uh. har du upplevt den i så fall? Hur tog du dig igenom den? Uh, nej, jag hade väl en, kanske lite... Jag har alltid haft kanske den här förortsbarnstämpeln. Uh... Den har inte påverkat mig så mycket om jag ska vara ärlig. Uh, utan jag vet om att han har funnits där. Och... Till exempel, när jag var yngre jag hade aldrig, alltså jag hade aldrig druckit en dropp alkohol i hela mitt liv. Mm. Ingenting. Jag kommer ihåg en gång försov mig till en match. och Min tänare sa att det var varpå du hade druckit. Det är därför det kommer sent hit jag hade aldrig ens testat en dropp alkohol. Jag var typ 17 år. Gammal då. Och jag vet, det kändes som om han trodde att jag var en sån person som inte skötte mig så bra. Och så. Kanske på grund av vart jag kommer ifrån. Och så, men Jag har aldrig lagt så stor vikt i det där, faktiskt, om jag ska vara ärlig. Jag har haft det bra. Jag kommer från en bra familj. Visst är jag är uppvuxen i förorten. Jag har kanske en annan karaktär som en annan person har. Men Det har bara hjälpt mig, känner jag. Mm. Så, men folk som säger att de har haft. Att de har känt av den kulturkrocken... Jag hör dem och jag vet vad de pratar om. Men faktiskt. jag har klarat mig ganska bra från det där. Så den här ungen som kanske sitter och lyssna på det här podden senare. Vad, vad är budskapet? Liksom? För att jag tror klimatet är lite ändrat nu. än innan. Vad är budskapet Om de hamnar här och du har druckit en al alltså alkohol, därför du var sen? alkohol, hur tacklar man den situationen? Nej, Utan att man ska bara... Först eh, Man säger bara... Det stämmer inte. Du ska se som där men... Du behöver inte göra ett krig av det, som du inte kommer vinna. Mm. I slutändan det handlar det bara om att dagen efter, på träningen, på matchen efter, börja göra din bästa match, din bästa träning så att saker och ting glöms bort. Hur, hur du än blir påverkad vid sidan av planen presterar du sen på planen så kommer allt annat försvinna. Tio poäng. Och i jag ska vara ärlig... Eh, det finns många förårsbarn och det finns många utlänningar som spelar på högsta nivån. Och jag tror inte det inom några år jag tror inte det kommer vara ett problem för någon, Utan när du sitter i omklädningsrummet kommer det vara ganska många ansikten du känner igen i dig själv, mm. runt omkring dig. Är vi redo för ny lapp? Jalla. Tio timmar. Vi berörde ändå det lite innan genom att berätta om de här tågresorna som du Tycker jag med din familj. Uh -huh. men förstår du vad jag menar med 10 000 timmar? Uh, nej, inte exakt. Det är ett begrepp som har myntats, jag minns inte av vilken expert, men där man påstår, lägger du ner 10 000 timmar på en och samma sak, då blir du gärning, proffs inom det. Uh -huh. uh, hur många timmar tror du att du har lagt ner? Bo, jag måste ha lagt ner hela mitt liv på just fotboll. Så... Jag blev proffs och det kan mycket väl stämma. Så ta oss tillbaka då. Från vilket lag började du? Alltså början, början, början. Jag började min brors lag i Rissne IF. Mm. Jag var fyra år gammal. Jag började spela med min bror. Han var två år äldre än mig. Jag började i hans lag. Jag var där i ett år. Redan typ efter ett år. Vi hade ett bra lag. Alltså. Det var vårt eget lag från vår från ort. Men vi, vi slog AIK. Vi slog, vi slog aldrig BP, men vi kryssade mot dem. Då var jag var två år ringare vi hade en till som var ett år yngre, och sen Resten bara från området, så vi hade bra lagas. Alltså. Typ två år senare... Vi mötte BP, deras 88or. Tobias Ackerman som är scoutchef där. Han var där och såg matchen. Det blev 4-4. Det blev 4-4. Jag gjorde en bra match och redan då, han, efter matchen, jag fick jag höra att han letade efter min, min pappa. Han ville lära känna och så. Det blev ingenting av. Jag fyllde åtta år. Jag var på en turnering med inter det är ett annat lokalt lag från Tensta. Eh, jag tillhörde Rissne, men jag, de bjöd mig på en turnering för att de ville att jag skulle börja där. Så jag brukade åka och spela turneringar med dem. Så... Där på turneringen träffade jag BP igen, Ackerman. De sa att vi kunde ses. Eh, de ville presentera BP som klubb. Jag hade inte så stor koll på just BP då. Jag åkte dit till deras kansli när jag var 8-9 år gammal. Jag fick se allting. De berättade hur det var. Farsan berättade. Det, det var värsta grejen. Det slutade mig. jag gick till BP när jag var 8-9 år gammal. Jag var där till jag var 18. Så... Det är många timmar där som jag har spelat fotboll. Och Det där är hela min bakgrund till sen när jag tog seniorstegen. Jag tänker, eh, hur viktig var fotbollen på gården? Den var viktig. Eh, jag vet inte om jag hade varit så teknisk som jag har varit nu under min karriär om det inte vore för all mm. gårdsfotboll jag har spelat. Eh, bara mina vänner också. Vissa de går till fotboll, men om, om vi ska gå och spela inomhus eller nånting. De har aldrig spelat i ett lag, men de kan vara en av de mest tekniska. Såna är livsfarliga. Ja. Och det blir så skämmiga som någon av dem ger en tunnel på dig. Mm. <laughs> eh, fysiskt sett, de här 10 000 timmarna som du har lagt ner och ännu mer de, de 10 000, kostmässigt, hur förhåller du dig till vad du får äta? Eh, idag, senaste åren, bättre än... Jag ska vara ärlig. Eh, hemma har jag aldrig haft sån där att du måste äta så så, så kost. bla, bla, bla. Eh, mina föräldrar är inte så insatta i det här med kost. Och jag de har inte så bra koll. Nu de har de lärt sig lite mer, men inte när jag var ung. Ja, så jag åt dåligt så från 15 till kanske 25 års ålder. Jag hade en, alltså, sämsta kosten och allt sånt. Där. Och det, berodde, det var mycket det också som gjorde att jag gick upp i vikt och försvann lite ur fotbollseliten här i Sverige. Så, men sen den dagen jag tog tag i mig själv jag har fått hjälp av vissa människor med kost och träning och så vidare. Då har skött den bra och den är jätteviktig. Hur insåg du att det är viktig för dig? kosten? För jag märkte bara själv, på mina egna vänner. Jag gav det chansen själv och jag såg resultat. Så det var bara att fullfölja. Lite så här allmänt om dig. Jag vet ju lite vem du är i bakgrunden av fotbollen också. Och Träna i all ära, fotboll i all ära, 10 000 timmar i all ära. Men du är lite av en också. Ja, ah, jag har minst 10 000 timmar av tv-spel också. <laughs> det är därför jag är så bra, att få så många victories. Vilket spel är du...? Jag spelar Call of Duty. Ta oss igenom det. Vad, vad är, vilken, om du skiljer på att spela matchkicken och spela spelkicken, vad får du? Vilken, så här, fattar du? Nej, alltså... För, det är två helt olika grejer. Jag är en spelnörd. Eh, inte lika mycket som eh, innan jag fick barn. Men eh, i stort sett, man har spelat varje dag nu i flera år. Så, eh, det är kul. Jag har aldrig, ja, så, jag har aldrig varit en tv-spelskille. Jag upptäckte tv-spel eh, sent 2017 när jag flyttade till Italien. och Efter det jag fastnade och det, det blir så. Du, du flyttar runt, du, du är ensam då och då. Tv-spel, det är en bra sak man kunde göra. Du nämnde SM1 i Italien. Ja. Vilket ledde mig in på att du har varit i Italien och haft en session där med... Äh, Palermo. Palermo. När jag var yngre var Palermo ändå Sara, ett lag man, var, man frukta. Ja. Det är en stor klubb. Mm. Det var en stor klubb. Nu degraderades ju de ner, men de verkar vara på väg upp igen. De har haft många klassiska storspelare. Pastore, det är du cyklar? Spelar här på han Palermo? Pastore har varit där. Mm. Eh, Cavani. Eh, Quaison. Eh, Miccoli. Det är många italienska... Miccoli? Ja, oh. många som var med och... Jag vet inte om det var EM eller VM de vann. De eh, den Grosso, vänsterbacken, mm. mm. målvakten Sirigu. Det... Det är många bra fotbollsspelare. Var var du innan Palermo? Innan I Sundsvall. Sundsvall. Så nu är du i Sundsvall, kallt, grått och du får ett samtal, antar jag? Eh, ja. Alltså... Hur lät samtalet? Hur, hur, hur var förberedelserna inför att sätta på ett plan? Du ska till Palermo nu. <laughs> Nej Det var efter säsongen. Eh, jag ringde mina rådgivare. Jag sa nu jag har varit här i Sundsvall ett år. Ni sa att om jag är här ett år jag spelar mina 30 matcher och jag är bör för mig, ni skulle fixa en klubb. Jag bara, ska jag packar mina grejer och åker hem. Jag kommer inte ringa er och störa er någon gång under hela transferfönstret, men jag förväntar mig att jag får ett samtal snart om en ny klubb. Jag väntade kanske tre, fyra veckor. Han ringer mig han säger kom du ska åka till, till stan. du ska träffa eh, chefen för det bolaget som jag representerar. Jag bara okej, okay, åker dit. Han tar fram ett kontrakt. Han säger här, du Palermo. Och det var svårt att, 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 att fatta från början. Var det där du anser att du tog det där stora klivet? Ja, det var ett stort steg. Från Sundsvall till Serie A. Så... Men det kändes skönt. Jag hade tackat ner till några bud innan på sommaren. Han sa till mig att jag har is i magen. Så det var fett skönt sen när han kom och sa typ, att det blev helt tagen. Det var en dröm. Vi ska mer in kring stunden och tiden i Italien. Men jag vill veta... Du sa rådgivare. Ibland är det något av de mest svåra som fotbollsspelare att veta vem du ska lita på och vems ord du kan ta för att ta dig till nästa nivå inom fotbollsbranschen. Ah. Vilka signaler kollar du efter på de som är runt omkring dig? Eh, man kollar ju runt omkring också med människor som... Om du känner någon som har jobbat med vissa och så vidare. Eh, alla rådgivare agenter, de har sitt rykte. Så det gäller att ha bra koll på... Kanske om du har någon vän som har representerat, haft dem som representanter. Uh, nu så har jag min rådgivare som är nära vän till mig. Mm. och uh, Som jobbar för ett, ett stort bolag. Eller jag vet inte om man ska kalla det bolag, med agentur. Mm. Där de representerar stora spelare och de är stora i Europa. Så jag själv är jättetrygg med mina agenter. Jag skulle inte byta ut dem för någon Det, det är inte mina agenter. Det är mina, Nästan. Det är familj Det är mina vänner, det är de, de, mina rådgivare. Italien. Du landar, vad möts du av? Massa journalister. Jag kommer dit och blir helt så här... Shit, vad är det här för någonting? Och åker efter det hela vägen tills jag kommer fram till ett hotell. Jag går av där, de är kvar där i hotellet. Jag landar där, läkarundersökningen tog en hel dag. Dagen efter, direkt, gå dit på en presskonferens. Det blir presenterat. Jag fick min att Det stod nummer nio i media. Det kom. Diballas ersättare det press direkt. Oj. Han hade precis lämnat. Så det var häftigt som fan. Diballas ersättare? Ja. Uh. Vad säger man? Nej, de, de kom efteråt och sa att media satt press på dig. Men, uh. Jag tänkte det var lugnt, hit och dit på dit. Jag såg fram emot det som fan. Men det var inte så lyckats jag sjol där borta. Jag, det var då mitt skadehelvete började, i Italien. Som har följt med nu de senaste åren. Vilket typ av skador? Jag har fått muskelbristningar. Mm. I stort sett bara muskelbristningar. Wow. Hur, hur möttes du av tränaren? Liksom? Du ballar bara den här pressen. Så kom skadorna. Hur gick snacket av journalisterna och folk runt omkring efter det? Mm. Jag kan tänka mig att det var tufft. Det, det var kul mest för mig. Men jag kom dit, de var mitt i säsong. De skulle ha match. När jag kom de hade match match typ några dagar efter. Så jag gjorde typ två, tre träningar. Mm. Sen de hade match och de match. Direkt tog de med mig till matchen. Så jag satt där på bänken. Jag kommer ihåg att låg borta. Jag kommer inte ihåg hur exakt hur det gick. Men jag minns att vi gjorde 1-0 för det var Quaison som gjorde målet. Mm. Eh, sen, eh, problemet var då just på det med att de spelade med kniven mot strupen. De låg på nedflyttningsstreck. Så det var en ny tränare som precis hade kommit. Han var där i någon vecka bara, sen han fick sparken. Det kom en ny tränare. Han var också där i några veckor, han fick sparken. Så det var lite sådär, turbulent i klubben, men... Som sagt, jag hann, göra, jag hann göra min debut och sen jag skadade mig samma vecka. Mm. Jag var borta i två månader. Hur tog det på ditt Det var tufft, för att det var min chans. Vi fick en ny tränare. Jag kommer ihåg han hette Diego Lopez, från Uruguay. Han kom dit och han hade inte koll på mig. Han visste inte vem jag var. ingenting. Han hade varit tränare innan i Genua, tror jag. Han kom dit första matchen direkt. Han spelar med de spelarna han kände till som har serie A-erfarenhet. Sen det gick typ en vecka. Han kom fram till mig. Han frågade mig om jag kunde italienska. Första gången han säger rätt ord till mig. Jag bara... Nej, jag, bara... jag pratar spanska. Han bara, va? Han bara, jag trodde du var Brasse. Han hade inte ens koll på min... Vilket land jag kom ifrån. Han mm. bara, ditt efternamn? Jag trodde det var bra att säga. Jag är nej, från Chile. Han var från Uruguay. Mm. Då han bara, okay. Han började fråga mig vilken position jag trivs det bäst på. Så jag bara, jag satt han äh, vänsterritter. jag visste att det var minst konkurrens där. Mm. Sen han okej. Okay. Så jag fick spela vänsterritter i internmatchen där på typ tisdagen eller vad det var. Och det gick fett bra. Så han satt mig på fredagen. Han bara, räkna med spelstid nu i helgen. Och det var en viktig match, för att vi hade inte vunnit på typ 14 matcher. Mm. Och vi mötte Crotone de låg precis under oss. Han var räknat med speltid'. Han bara 'jag kan inte säga till det exakt'. Han 'men du kommer vara mitt första byte'. Jag var 'okej'. Okay. Sen jag fick börja göra min debut. Vi vann med 1-0. Det var bra och tränaren var nöjd som fan. Matchen efter det vi skulle möta Atalanta eller Inter. Det var två matcher vi hade där i rad. Och han kom till mig han sa till en bra träningsvecka nu'. Han bara du kommer få mycket speltid. Jag vet inte om du kommer starta eller du kommer hoppa in tidigt. Mm. Okej. Okay. Jag hade en känning i gymsken, Så det fanns inte för mig att Jag kunde stanna vila den här veckan. Jag var tvungen att köra, mm. så jag chansade. Sen där på onsdagen, vi hade internmatch, jag fick en bristning. Det var en grad 2-bristning. Jag var borta i två månader, typ. jag kom tillbaka, han får sparken. Det där är som vi säger, backsus. <laughs> baksus. Det betyder när någon har jinxat dig. Uh. Så det är riktigt baksus. Uh. Men eh, jag vet inte, upplevde du det som, baxus, som vi säger? Nej, bo, det var overkligt. Det mm. var, jag såg det, alltså min chans framför mig. Mm. Och, när jag kom tillbaka Det var bara några matcher kvar innan säsongen skulle ta slut. Så det var tufft. Och det var bara några matcher kvar. Vi höll på att åka ut. Så, tränaren spelade. Det var... Vi fick tillbaka en gammal tränare som hade varit där innan. Mm. Så han spelade de här gubbarna som hade erfarenhet från Serie A och hoppades på att det skulle lösa sig. Det löste inte sig. Vi åkte ut. Och vad hände för dig när jag åkte ut? Vad tog du vägen? Uh, jag blev kvar där, mm. men sen var det lite så här... Uh... De flesta hade att deras löner de skulle sänkas. Jag hade inte det. Jag, ville att jag skulle... I lön och såna saker och jag gick inte med på det, så de började frysa ut mig. Sakta men säkert. Mm. Så jag var kvar där i en, typ ett halvår. Och då sen bestämde jag mig. Okay, vi flyttade hem till Sverige. Och då hörde AIK hade av sig. Och så sitter vi här nu. Exakt. Nu har jag har varit här i AIK sen 2018. Ser du som hemma nu? Jag är hemma nu, bro Jag är från Stockholm. Jag... Vi, vi är från AIK-sidan, så jag är hemma. det är dags för eh, en ny dragning av en lapp. Var hamnar vi? Pengar och deals. Det är någonting som är intressant. Ja, det kan jag tänka mig. <laughs> vi behöver inte gå in på detaljer, uh -huh. men vi kan gå in på den första summan. Sen är det att man kommer från den bakgrunden som du kommer ifrån. Uh -huh. Mycket uppoffringar, dina föräldrar kommer hit från Chile. Uh -huh. Pengar växer inte på träd. Nej. Så när du väl landade, Okej, okay, Stefan Silva, den här cashen är bara till dig. Så, bossa, vad var det första du tänkte du skulle göra? Äh... Minns du den stunden? Ja, bror. Äh... När jag kom dit, jag fick talen. du får lön var tredje månad. Mm. Jag visste inte. Så när jag kom dit första månaden, jag bara, var mina pengar? Andra <laughs> månaden jag jag klaga, jag bara, var mina pengar? Jag gick till jag bara, mina pengar? Sen förklarade för mig, du kommer få dem var tredje månad. Sen på tredje månaden det kom tre månadslöner samtidigt. Yeah. <laughs> jag skakade om kontot. <laughs> Så då hade jag lite att leka med. Och jag tänkte att det är dags att leva lite grann. Mm. Eh, morsan kom över. Såg till att vi hade det gott där. Eh, det blev en hel del hopping. Det blev en, en klocka som jag hade velat ha ganska länge. Så Det var väl prio nu när första lönen kom. Är det något köp du ångrar? Du bara shit, inte that. Det är mycket säkert som man ångrar. Mm. Men eh, samtidigt, jag fick leva. Det, det var en upplevelse. Så, men sen såklart det finns säkert en massa onödiga saker man har köpt. Mm. Men eh, det är ingenting jag sitter och har ångest över. Som vanligt. Du, ibland du kan gå in i H&M du köper en t-shirt, den var helt onödig. Mm. Jag tänker, eh, folk i din omgivning, när de väl ser att Stefan har pengar nu. Var det många som hörde av sig plötsligt, som du inte har hört på länge? Hey, bro, hur är läget? Nej, alltså... Såklart man fick mycket meddelanden och sånt på, kanske på Instagram så gamla människor som man inte haft med kontakt med. Men det är mycket sånt där... Uh, grattis, kul att det går bra för dig. Hit och dit, bla, bla. Men jag är mycket så bara tack, tack, hit och dit. Bla, bla. Och sen, jag vet alltid vilka som är mina vänner och inte. Så, och mina vänner de har haft det bra, allihopa. Inte bara på grund av mig, på grund av dem själva också. Mm. Så ja, det har varit chill på den fronten. Det är ju vissa deals i bakgrunden som matchen är till som antingen har gått bra eller som har spruckit på något sätt. Så är det något kontrakt som du önskade hade gått igenom fast inte gjorde det? Ja. Jag hade en deal för några år sedan. Där jag åkte till Holland och träffade en japansk klubb vi pratade siffror, vi pratade eh, position hur de ville använda mig, allting. Och jag var där med sportchefen, tränaren och allt. Och De förklarade allt. Den, allt vi hade gått igenom, det är i stort sett bara att skriva på pappret, sen det är klart. Jag vet inte vad som hände, men... Eh, jag hade en annan agent då, men han tog en annan spelare dit på min position. Så... Han samma agent? Samma agent. Men, och han, den här han hade bättre cv än mig. Men... Så han gick dit. Vet jag inte om kanske han, agenten fick bättre arvode av att ta just den här mm. spelaren. Än att ta mig, men den där, det enda där en deal som sprack som jag önskar jag gick igenom. Hade alltså, det ju att du hade bott i Japan? Ja. Sjukt. Hur, hur är fotbollskulturen där? Har du koll på det? Ingen aning. Nej. Låt oss eh, switcha av från korten igen då och gå över på dig igen och eh, dina intressen. Vi har kommit fram till att du är en spelnörd. Uh -huh. Men en fågel viskar till mig att du har en bra padelådra. Jag har sport generellt... är inte mycket bror! Nej jag är inte ödmjuk bror. Sport generellt, jag är bra på de flesta sporterna. Den enda sporten jag inte är inte bra på är bandy. Jag är duktig på pingis, jag är duktig på paddel, Jag kan spela basket. Golf, jag var inte så bra faktiskt. Jag kan spela tennis. Jag är bra på badminton. Racketsporter? Alla racketsporter. Jag är bra på bowling. Mm. Jag har ganska enkelt för sport. Jag gick kampsport när jag var yngre. Så alla sporter jag har testat jag har varit mer än förväntat. Hur föll låten på att du skulle släppa allt det och satsa på fotbollen? Fotbollen har varit där sedan jag var fyra år gammal. Alla andra sporter, man testar dem på vägen bara. Så... Nej, det är som paddel. jag, hade enk jag har enkelt för racketsporter. Första gången jag spelade paddel, Men jag gick med någon som kanske också, det var första gången för han. Han var katastrof, jag var redan bra från början. Sen lärde sig ganska snabbt. Men jag ska vara ärlig, jag är inte lika bra idag som jag var för två år sen i paddel. Har du på en paddel så länge? Va? När började du spela padel? Jag började spela padel kanske 2017, 2018. Oh shit, du spänner mig mot fel människa. Jag, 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 jag tror kanske mer till och med, för att jag spelade till och med padel när jag var i Italien. Jag bara, nu här i Sverige det har du blivit värsta flugan sista två, tre åren. Nej bro, jag vet inte vart du har varit någonstans, men <laughs> padel har varit ett tag här i Sverige också. Alltså. <laughs> Ni som inte vet, jag utmanar honom på padel, men... Eh... Covid got the best of me, <laughs> men eh, jag utmanar dig igen. Är du spelar vi tillsammans, så slipper jag utmana dig. Vi kan göra så också, bror. Men bara vi inte torskar. Vinnarskalle. Vi jag fattar. jag fattar. Eh... kör en till lapp. Jag tycker att vi har ett bra flow här. Nu mycket har vi spelat in? Perfekt. Skitbra. Hur känns det för dig? Vill du ta en ja, paus du... eller fortsätta? Nej, vi kör, bror. Okay. Eh, Barndom. Bon den har vi redan berört i form av din barndom. Exakt. Och Den är jävligt bra, för att jag missade att ställa en fråga. För att jag sa att Det finns en familj man föds till och det finns en familj man skapar själv med, med en partner. Exakt. Uh, hur ser du på dig själv och din pappa? Då liksom? hur, hur balanserar du proffslivet och det andra livet, som också är på heltid, med barn och familj? Uh, just nu barnen, de är så små. Det är så nytt för mig. Uh, så... Min fru har fått dra den större lasten när det kommer till det där. Så hon är en... Hon, vi, fick, vi har en tvååring och vi har en som är fyra månader. Så jag gör så gott jag kan. Min fru, hjälpa hjälper mig. Hon... Så hon, har, så hon har tagit den här mammarollen på, på topp sätt. Och hon har förståelse för mitt jobb samtidigt. Så hon har varit grym på det sättet. Äh, sen jag själv, jag, åker, jag vaknar på morgonen. Äh, jag hinner, jag åker, lämnar dottern i dagis, åker och tränar. Klockan med henne hem på vägen. Hon har lite energi. Hon har precis vaknat, på hon ses på dagiset. Så Jag kommer hem, jag ska välja. Man blir... När man vet att man inte kan sova, man blir ännu mer trött. Mm. Så Det har att man, man blir trött, men... Eh, sen det beror på vad vi ska göra, om vi ska gå till någon park eller om vi ska bara chilla hemma. Men det blir mycket tid med, med barnen. Beskriv känslan, samtalet du får av antagligen frugan. Jag är gravid. Eller var du med henne? Hur, hur du fick du reda på det? Eh... Hon kom till mig bara, hon visade den här grejen. Fattade inte så mycket. Det var värsta känslan, för det var någonting vi båda ville. Det var nästan, nästan skönare känsla andra gången hon visade att hon var gravid. För jag ville ha en syskon till min... Så hon, den första jag fick... Bror, det, det kanske är fel att säga, men alltså, det finns ingenting som hon. Mm. Nu Den andra hon är så liten. Du vet, det, vi har inte skapat den här relationen än. Ja. Men hon den första... Alltså, det, det finns ingenting som henne. Och eh, Nu när hon blev typ, eh, ett år gammal blev så här... Shit, hon behöver en, ett syskon mm. snabbt. Så när Hon visade att hon var gravid igen. Vi, vi blev fett glada. Hur är det? Blir man pappa? eller alltså, det så här? Det är dags. Hur var dina förberedelser? Jag lovar, det var så här. Alltså, jag var inte pappa tills jag var tvungen att bli pappa. Alltså, när barnet kom då från ingenstans blev det ett ansvar. Sen man var tvungen att förbereda sig lite grann med alltså, hur man bor och, sånt där och fixa och allt för pappa -livet, men... Som person jag blev pappa den dagen jag var tvungen att bli pappa. Och det var den dagen hon kom. Det var inte att man började förbereda sig mentalt innan. Och så. Ja, visst det jag får korta ner på vissa saker som man gör i Mindre tv-spel, kanske mindre fiske. Så... Nej, jag svär. Barn det är det bästa som finns. Jag vill du att de ska följa dina spår? Fotbollsspåren. Jag har två döttrar, mm. så Jag vet inte om... Det hade varit grymt om de blev... Jag säger tennisspelare. Hellre tennisspelare än fotbollsspelare. Vilken del av din barndom vill du implementera på dina barn? Vad vill du? Det här måste de också få uppleva. Det här måste de också få. Jag vet inte vad det betyder. Basically, vad fick du som barn av dina föräldrar som du bara tar så och lägger dem på dina barn? Det här måste de också få. Den här typen av uppfostran, kanske, den här typen av disciplinen, den här typen av upplevelsen. Vad är det du lägger och tar från dina föräldrar och lägger på dina barn? Det måste vara det här med att de ska alltid få det stödet som jag fick. Om de vill göra någonting, jag måste se till att de kan göra det. Lika mycket så som jag fick den hjälpen. Inte att hon kanske vill göra en idrott och sen måste hon åka någonstans. Hon kan inte åka dit för jag inte orkar inte kära henne. Mm. Så det... Det är det jag måste ge dem. Vad de än vill göra, jag måste se till att de har förutsättningar till att kunna göra det. Så det är väl kanske en viktig del och som jag har fått som jag måste föra vidare. Jag tänker, du är 31 år gammal nu, AIK. Om du fick drömma fritt och vilt, var är du nästa år? Jag har ingen aning just nu. Jag har inte så stora tankar på just det där. Vi får göra ett utgående kontrakt med AIK. Och jag ska ta det som det kommer bara. Så Vi får se vart det leder till. Du, Vilket lag har du velat hamna i? Alltså Snacka nu, go wild! Dröm drömlaget. Ringer dig imorgon, flyg hit. Bro, såklart, allas drömlag. Det är Real Madrid. Allas drömlag? Ja. Jag ska hämta mitt drömlag till dig, vänta. Chilla där, Chilla Kom inte med Arsenal eller nånting bara, snälla. Nej, nej, nej. Ah, på jag lider med dig, bror. Du är här på Milan. Du har varit ledsen senaste 20 åren. 20 år? När, bror? Var... 2010-11 tog vi guldet. Serie A, skudetton. 07 tog vi Champions League. Okej, okay, 15 år du har varit ledsen. Hur <laughs> har du lidit senaste 15 åren? Walla, jag har lidit, bror. Och sen att vårt hopp ligger ligge på en Zlatan som är skadad och 40 år. Så du är Madridista? Är du Nej, stående? jag är inte på de bror. Men det är världens största klubb. Så Florentino Perez, kollar upp på den här podden så vet du vem du ska ringa. Vad är ditt nummer bror? Jag skickar det Skickar dig. Skicka det läs Nej, Stefan Silva. Är det har missat? Är det du vill lyfta? För du gör inte intervjuer så ofta som du sa innan. Jag tycker ändå att vi har gått igenom en hel del. Jaha, vi har gått igenom det mesta. Mycket om mitt liv och min karriär. Och... Men Jag måste säga en grej till dig. Att du är jävligt proffsig på att hålla privat och personligt, två helt olika grejer. Du är jättepersonlig, men du är inte så privat. Du är jätteprivat, menar jag. Ja, ah, alltså... Det, grejen, det, det som jag delar av... Del, jag vet inte jag ska säga. Det jag delar med mig av mig själv, det är saker som kanske folk vet. Mm. Så som jag är okej okay med att folk ska veta. Sen har jag mycket privata grejer också som jag håller för mig själv. Och jag har varit så sen ganska lång tid tillbaka. Speciellt när det kommer till familj och sådana grejer. Jag är lite mer privat. Men Annars, som, som person, de som känner mig vet hur jag är. Om jag kan dela med mig lite av kanske, erfarenheter och såna saker som skulle kunna gynna andra människor, jag delar med mig. Jag, tänkte, jag vill dela med mig av lite godisbror. bror. the people hookar oss med riktigt sjuka godisar. Det ser bra ut, faktiskt. Så någon påse får du faktiskt bara ta och klämma i dig. Eller? Jag kan börja med den här. Hugg mig, bror. Det är bra. Du ser nyttig ut. <laughs> idag är vi nyttiga. Imorgon morgon är det lördagsgodis. Ah, det är fredag i dag, så det är lördag vi får. Ta med något till barnen, måste du göra. Jag ska göra det. Stefan, stort tack för att du ville ställa upp. Skön Jag är verkligen hädrad eh, över att du vill göra detta. Och eh, Det är alltid skönt när det är chill. Man bara pratar, fattar du? Det ska du? vara så. Det har gått 45 minuter, Någonting sånt. Det känns som fem, för mig i alla fall. Ah, nej, Ja, Det har varit skönt. Stort tack. Var så, tack själv, bro.